Ja, idag fick det bli gräddstuvad pyttipanna på fläskfilé. Alltid skönt med färdigkokt potatis, då är det egentligen bara att skära upp den. Är det bara jag eller är det så sjukt gott med pyttipanna? Och det finns ju inget bättre än att ta vara på mat som blir över, som fläskfilén här. Ja, då är det bara att fortsätta och skära ner allt kött också. Vill ni se mer mat så kan ni ju gå in och följa mig på YouTube om ni vill. Frysa in lite mjölk så i med en block med mjölk. Ja, men nu är det dags att börja med såsen. Så vi drar i lite mjölk. Vi tar i lite rödvin för att få upp smaken och även vitlök då. Och sen efter det så drar vi i oxfond och sen så drar vi i kalvfond på det också. Ja, så fick jag över lite gräddsås häromdagen så jag lägger i den också i såsen. Ja, men då är det dags att börja steka potatisen. Så gjorde vi en god kryddblandning här med mycket smaker. Och det är viktigt att verkligen krydda ordentligt så att man får fram mycket smak. Nu gör vi samma procedur här. Vi drar i fläskfilén och så kryddar vi upp den ordentligt och fräser runt den så alla smaker sätter sig ordentligt. Ja, men vi tar i lite mer grädde. Vi ska ju ha såsen krämig liksom. Och så fort den blir varm, då reder vi av den med majsena. Och nu kommer det jobbigaste. Nu ska ju allting i grytan, så det är egentligen bara att börja lyfta upp allting och ösa i alltihop. Ja, sen är det bara att ta fram den stora spaden och börja blanda runt. Så blir det så här härligt krämig och god. Ja, men nu har vi kommit till det sista roliga momentet. Nu ska vi steka massa ägg. Ja, så där, då är det dags för smakprov och jag älskar gräddstuvad pyttipanna. Men som alltid, bon appétit!